Axelsson, han är en rätt känslig artist. Han har en väldigt känslighet i både röst och karaktär som människa. Låtens styrka för mig är att den har en väldigt snygg linje genom hela låten. Vilket gör att den blir liksom genuin. Det finns ingenting kvar. Och inget har jag fått. Nils har en jättebra röst. Och han kan utnyttja den också. Hans låt är svår. Men jag tror han kommer fixa det här hur bra som helst. För att han är jätteduktig på att sjunga. So